Ja, men god dag på er en sån här lördag. TV Tim Sweden avsnitt 392. Ja, vad säger man om allting? Klockan är 12.00 här just nu i Falafel City. Det är lördag som jag sa. Det är den första oktober som jag inte sa. Jag kom hem från Köpenhamn ganska sent igår. Vi var inne och såg Bob Dylan på Royal Arena. Vilket ljud! Vilken fantastisk konsert! Bob Dylan, 81 år gammal, lirade piano som värsta Mozart, och rösten var bra, och fattade ingenting. Det var liksom mycket bättre än någon sån någonsin hade trott om gamla Bob. Han staplade omkring där på scenen lite, och till och med pratade med oss lite, och sa hej och thank you, och presenterade bandet. Han gjorde massa grejer som man inte brukar göra. Fantastiskt ljud, jag har lyssnat på den här plattan, Rough and Rowdy Ways, flera varv innan, en helt otrolig platta. Och de två sista låtarna, Key West och eh, den sista, jag har glömt vad den heter nu, men eh, jag har ju nämnt det tidigare, men det är enkelt. jag bara går gå in på Spotify eller var som helst och kolla på den plattan med Bob Dylan om man gillar honom. Om man inte gillar honom kan jag ge en chansen. För den här rough and Rowdy Ways, alla låtarna är fantastiska på plattan. Han lirar alla låtarna igår, förutom den sista som är 17 minuter lång, som handlar om hela jfk mordet 63 Dallas och det är som en film och bara ligga och lyssna på den låten. Eh, ja, nog om det, men vi hade en jättetrevlig kväll, jag och några vänner i Köpenhamn. då har man alltid när man är där inne. Trevliga människor och ordning och reda, lag och ordning och eh, de få malsi-folk man ser snackar, vad jag kan förstå, flytande danska. Det är ingen mickel och chickel, men det är klart, Danmark har ju också sina utomskapsområden eller vad man ska kalla det för någonting. Ja, TV Tim Sweden that way och helvetet that way. Ja, världen går ju åt helvete just nu. Det är mycket som går åt helvete. Ja, jag tyckte det var passande idag med den här Make America great again-smäcken, för att eh, det behövs ju verkligen. Och det behövs ju verkligen att göra Sverige great igen, som Ester nu säger. Och eh, jag ska prata lite grann idag om, eh, ja, jag kan nästan lägga in det som ett svar på en fråga. Varför är du aldrig med på lördagsliven klockan 8.00 längre? har flera stycken mejlat mig om, inte bara nu idag, utan under många, många veckor. Jag har inte riktigt svarat på det, men jag har sagt vid något tillfälle att äh, det är det så tidigt för mig, för jag gör ofta grejer på fredagskvällar, och det stämde ju nu, som sagt, Köpenhamn, och kom hem sent i natt, eller tidigt i morse, man nu ska säga. så att det är lite tidigt för mig, men jag ligger ofta och kollar på det och kommenterar vissa saker, och skulle vilja kommentera mycket mer, men jag kan säga så här också. Det är en otrolig mängd saker som jag antingen inte håller med om, som herrarna pratar om, eller som jag i sådana fall inte kan lika bra som dem, eller förstår lika bra som dem. Men sen tycker jag också att många där, även om jag tycker om alla personligheterna där, så tycker jag många säger saker som jag inte tycker de har bevis för. Jag vill ofta hålla mig till, jag vet vad jag brukar säga, fakta funna i verkligheten, eller däromkring i alla fall. Jag har suttit i många förhandlingar i företag, ett kontrakt vi förhandlade med en leverantör i Belgien för produkter som vi skulle få ensamrätt till i USA. tog ett år. Advokaterna skickade fram och tillbaka varje månad. Det var tolv gånger vi fick ändra i avtal. En gång i månaden. Det tog en månad varje gång. Ett år för att få fram ett avtal om en rättighet till en produkt på amerikanska marknaden. Så att eh, har man inget bevis tycker inte jag man ska säga att det är lekskola och vad är det nu för ord som används också. Det spelar egentligen ingen roll vilka ord det är, men att det är liksom fake och korruption och eh, eh, lekstuga i riksdagens och i eh, regeringskansliets korridorer eller vart de nu förhandlar någonstans. Eh, för att det tar tid att bilda en regering. Det är väl en ganska stor sak tycker jag. Och återigen, jag vet inte vad jag snackar om, men jag jämför med eh, relationer i mitt liv, företagsrelationer. Jag jämför med erfarenhet i ett långt affärsliv. Jag startade mitt första företag 89 och kan en hel del om förhandlingar och avtal måste jag säga. Och då tycker inte jag det är konstigt att det tar tid att förhandla om saker, speciellt som hela Sverige då den övriga delen är emot SD, kallar oss, jag säger oss då, jag är inte med i partiet på något sätt, men vi som har röstat på SD, vilket jag gjorde, för nassar, rassar och farsar och allt det där, ni vet. Så de har ju då en tuffare förhandlingssits på ett sätt. Å andra sidan tror folk så här, nej, det ska ju bara, bara gå så och så. De är ju största partier, de ska bara kräva det och det. Vad de än kräver så tar det tid att förhandla. Det är inte så att Moderaterna eller L, för att de är små, bara kan säga så här. Det ska gå genom utskott och det ska gå genom den och det ska gå genom den. Jag säger inte att det är bra. Jag säger inte att det är, att inte man skulle behöva ändra på saker inom de parlamentariska reglerna. Men nu är vi där igen. Fakta funna i verkligheten. Det är som det är nu. Ska vi inte lite grann leva i verkligheten och försöka skapa oss ett så bra liv som möjligt, både på det privata planet, inom våra familjer, med vänner, grannar och andra som vi umgås med? Annars blir det liksom bara så där, åh, oh, vi behöver direktdemokrati. Åh, oh, vi behöver knapptryckarna. Åh, oh, vi behöver alternativ för Sverige. För det och det kommer inte att hända och det kommer inte att hända. Det blir samma sak med den här regeringen oavsett, säger många då. Men jag håller inte med. Det är redan saker som inte kommer att bli samma sätt. Eh, tror jag, får jag väl lägga till då igen, för det är inte fakta funna verkligheten för att det har hänt. Men jag har ett lite större, eller hur ska man uttrycka sig? Jag har lite större tro på att det finns många inom Moderaterna, KD, L och SD som vill bevisa för Sverige och vänstersidan att de är en bättre regering. Och för att kunna bevisa det och bli omvald med ännu större siffror om fyra år så måste man ju faktiskt göra någonting som vi accepterar. För annars kommer vi inte att rösta på dem igen. Så jag tänker er om de här fyra åren, om än att man granskar givetvis varje kvartal och halvår. Vad har ni gjort? uppfyller ni era löften? Den här mannen bakom den här texten, ja, det är egentligen Ronald Reagan och hans team, men ni vet vem jag menar. Trumpeten, han uppfyllde väldigt många vallöften. Han fick inte igenom alla på fläcken, men det vet ni vad det beror på. Nu är det snart kongressval och senatsval i 8 november, tror jag. Och vinner de båda husen så kommer det bli mycket, mycket stora förändringar. Låt oss titta lite grann här på vad som har hänt sista dagarna när det är långa förhandlingar mellan partierna på den blåbruna sidan. Ja, då har vi tagit på oss eh, tandemcykeln här. plötsligt. Ser man ut som en jävla uggla på taket, men skit i det. Jag är inte här för att vara snygg idag. Dagens erbjudande, Kentucky Fried Chicken, 75 kronor för ett mil. Va? Kör du reklam för KFC, Timmy? Timmy, Timmy boy. Nej, fan, det gör jag inte. Men det var någonting här när jag en grej. Ni har säkert läst det här, ni har säkert hört det här. Men jag repeterar det här på mitt sätt för att. Jag tycker att det här inte räknas in i herrarna på lördagsliven när de pratar negativt om allting hela tiden. Ursäkta, ni i lördagspanelen i morse, ni vet vem ni är, om ni tittar på det här avsnittet, jag gillar er personligen, och vi är överens om att inte hålla med varandra om allting, och jag håller inte med om att uttrycka mig på det sättet som det görs, utan 100% bevis, man kan tro och tycka, allt det här med globalister och det och det. Men var är bevisen för att de vill döda alla och så där? Jag tycker vissa saker är lite överdrivna. Men okej, okay. det är sättet att prata på kanske. Men det går runt för mycket. Alla håller med varandra hela tiden. Och eh, hade jag varit med idag till exempel, då hade jag blivit tvingad att ta upp en jäkla massa saker så har det tagit tre timmar. För jag kan inte bara sitta och hålla med. Jag funkar inte så. I alla fall, Sverigedemokraterna då, Moderaterna, Kristdemokraterna och Liberalerna har delat upp posterna i utskotten och EU-nämnden. Där tar Sverigedemokraterna flera viktiga poster. Bland annat tilldelas partiet ordförandeposten i arbetsmarknadsutskottet, näringsutskottet, justitieutskottet samt utrikesutskottet enligt ett pressmeddelande. Idag på radion hörde jag namnen, så att säga Jonsson fick det och den fick det och den fick det. Jag kommer inte ihåg riktigt i, i rätt ordning, men det var väl han Jonsson, som fick ut, var med ut, ordförande i utrikesutskottet tror jag. Men i alla fall, de erhåller även posten som viceordförande i civilutskottet, trafikutskottet, försvarsutskottet samt skatteutskottet. Redan här är det en jävla massa utskott utan att de ska att är med i regeringen. Bra jobbat SD i förhandlingar som tar tid naturligt, naturligt, säger jag. Håller inte med mig, men det tycker jag. Bevisa att jag har fel, att det borde gå snabbare. Det som överraskar mig mest, säger den här journalisten här, men som jag kan se varför de vill ha, är ordförandeposten i utrikesutskottet. Det är ett tecken på att de lyckats i förhandlingarna med M och K. det säger Aftonbladets My Rothweather i Aftonbladet TV. Så Vänsterpravda erkänner att SD har lyckats i förhandlingarna. Nomineringen väcker reaktioner inom vänsterblocket. Miljöpartiets språkrör Märta Stenad, vi skriver på Twitter, så ett högerextremt parti som inte kunnat välja mellan Putin och Biden ska leda utrikesutskottet och försvarsutskottet. Finns ju inget som kan gå fel i detta. Och Per Bolund instämmer då med ungefär samma ord. Men då ska jag ta om en sak för dem som ni, mina kära tittare och panelens tittare och deras kanaler också känner till. För det här är hur lätt som helst. Vem är det som säger att man ska behöva ta ställning mellan två fullständiga dårar? För om de är dårar, som vänstern säger, vad är det som säger att Biden är en mindre dåre än Putin? Jag skulle vilja påstå att det är mer Bidens fel och USAs fel att det här kriget mot Ukraina startade. Jag kan ha fel igen. Det är inte fakta för den här verkligheten. Men vad jag har läst, program jag sett, YouTube-programledare som jag sett, Lennart Mattikainen och många andra, så är ju inte det här en speciellt lätt konflikt. Till exempel, varför skulle Ryssland, med risk för att åka fast bevisligen åka fast, spränga eh, NS 1 och 2? När det är mycket mer logiskt att infrastruktur förstörs av oss. I det här fallet har jag hört att det är USA, NATO med hjälp av Polen. Polen vill tydligen starta krig mot Ryssland. Men USA och de flesta NATO-länderna är tydligen kritiska till Polens driv om ett krig om att liksom gå in då i Ukraina och ta tillbaka de här landområdena som nu Ryssland har annekterat, kallas det. Så att eh, Polen ska nog lugna sig lite, för annars kan de dra igång tredje världskriget, känns det som. Tucker Carlson hade en stand-in igår, en person som har varit med mycket där som var programledare. Det är ju samma informationskälla, så det spelar ingen roll om det bara hade varit Tucker som satt där, så hade informationen varit densamma. Att Sverige skulle vara inblandat ser jag som mycket, mycket liten chans. Det här med att amerikanare övar på svensk mark, flyger helikoptrar och flygplan i, i Sverige, över vårt eh, territorium så att säga, och övar med svenskar i skogen och leker pangpang -pang, som vi gjorde i lumpen. Jag är ledsen att säga det här, men det här borde flera i panelen känna till. Det har varit så i 50 år. Det är inget nytt att USA är här och övar med Sverige. Sverige har varit med i Nato på ett annat sätt i många, många år. Eh, säkerligen nästan sedan det startade. Vi har inte ansökt om fysiskt medlemskap, nej. Men eh, det är så att jag är vän med flera uppsatta generaler, alltså det som man i USA säger då, ex-generals, retired generals. Alltså pensionärer, va? Jag har dem väldigt nära mig. Jag ska inte säga inom släkten, men näst intill inom släkten, på gränsen. Och när jag pratar om de här gamla översterna och generaler och kaptener och allt vad de var för någonting. De säger att det inte är inte speciellt mycket mer amerikaner här än de andra gångerna det har varit övningar, när det har varit olika incidenter. De här övningarna hade varit hemma, amerikanerna nu, säger de, även om inte vi hade ansökt om medlemskap i Nato. Vi är ju inte med i Nato ännu. Om det skulle bero bara på det och inte på konflikten med Ryssland och Ukraina, så hade de inte varit där förrän vi var med i Nato. Så att för sex år sedan, för 15 år sedan, för 20 år sedan, USA har varit här med många andra länder tillsammans då och övat och övat och haft, haft övningar för de tycker att, ja, Sverige ligger ju bra till, vi ligger rätt till, det är intressant, Bottenhavet, Finland, gränsen till Ryssland, allt det där. Baltikum, givetvis. Jag ser inte det som konstigt alls att hetsa upp sig över att amerikanerna är här och tränar eller kollar eller liksom, vad ska vi göra om ryssarna skulle agera starkare och starkare. Sen behöver man inte hålla med om att Sverige gör rätt. Jag tyckte inte om att vi skickar pangpang -pang till Ukraina. Ni vet de där skotten som de snackar om, va? som säkert har dödat tusentals ryssar. Ja, vad ska Putin göra nu? då? Ska han öka på med de här flygplanen som de visar på tv nu? Att han har laddat upp med fett med flygplan som är bestyckade med kärnvapen. Man kan både använda vapen, raketer och stora jävla saker som inte är nokade och man kan använda nukes. Han kan alltså sätta in tactical nukes och bara helt enkelt blåsa bort bonon till exempel. Det hade väl varit snyggt, Öystein? Nej, men skämt då. Jag tycker helt enkelt att många säger för mycket saker på de här kanalerna. Jag ber om ursäkt om ni tar illa vid er, men jag tror inte ni gör, för ni ska ju stå för det ni står för. Jag står för det jag står för, för att jag inte kan bevisa så himla mycket och försöker hålla mig lite grann till verkligheten som jag tycker. Finns det globalister? Ja, det finns globalister. Vem exakt är de? Förutom Klaus Schwab och Bill Gates och, och träsksoppan i Washington DC och så där. Liksom World Economic Forum slänger folk ur sig hit, och hit Den var där och den var där. Men vad säger det egentligen? Var är beviset att de ville döda oss med ett vaccin som inte var 100% klart? Det var ju inte ens de här globalisterna då. Det var en antiglobalist. Trumpeten som pushade FDA att ta fram ett bra och säkert vaccin utan en massa strul på fem till tio år. Och som jag sagt innan, det här var inte ett snabb framtaget vax som alla säger. Det är provat i 10-15 år. De la till några grejer för sars cov 1, sars cov 2 för att ditten och datten och ditten och datten. Men det var inte så att de bara slängde ut vilket skit som helst. För det är många, många mer blivit sjuka och dött av vaxet. Att det inte funkar så bra, att man blev smittad och så vidare. Ja, men det har hänt faktiskt med vaccin tidigare. Vet ni var, varför ni inte vet om det? För det har aldrig rapporterats på det här sättet. Ingen har testat sig själv i neser och pillat och hållit på överallt. Folk har blivit smittade, känt som en förkylning eller fått lite feber, kanske två veckor, tre veckor efter en vaccination mot svininfluensan om ditt och natten och inte reflekterat över att jaha, har jag fått svininfluensan igen eller någon annan influensa fast jag är vaccinerad? Man har inte tänkt så förrän vi har blivit matade och matade om det här. Så att, ja, jag vet inte om det är några globalister som vill döda alla. Vart ska de leva då? då? Eh, jag tror inte att Putin heller är så galen så att han vill köra med nukes. Men eh, ni som skriver, inklusive vissa släkningar till mig. Häng Putin, han är galen. Har ni någonsin tänkt på vad Biden håller på med? Har ni någonsin tittat på vad USA håller på med? Bortse nu från vem som sprängde NS 1 och 2. Det tycker jag vi ska hålla oss till när vi har bevisat det. Än så länge är det väl bara spekulationer eller teorier. Eller kan någon av er där ute i lördagspanelen eller mina tittare eller era tittare, kan ni bevisa mer än jag att man spekulerar? Det närmaste jag kan tänka mig är USA med hjälp av något Nato-land som kan havet där, kanske Polen, för att sätta dit Putin att kolla, han är galen och så vidare och så vidare och så vidare. Men vi vet ju inte det. Vi vet inte om fisen satt där borta och eh, lobbade fram det här eh, spolarvätskan så snabbt som möjligt för att vi skulle bli sjuka och dö. För att om det här vaxet hade varit så dåligt som då det har blivit för många, men inte för 90 procent som har tagit det, förutom att det inte har funkat om vi säger så, men de lever ju, alla jag känner, alla jag känner, är dubbeltripsade och fyrvaxare. jobbar, spelar tennis, spelar fotboll, lever, spelar golf, lever precis som vanligt. Så, så jävla folket kan det inte vara med tanke på att då kan inte fisen tjäna några pengar. Vem hade fortsatt att ta de här boostersna nu om det var så jävla farligt? Och vilka vårdcentraler och vilka sjukhus hade fortsatt att pusha det här inom sina egna familjer och tagit det själv om det var så jävla farligt? Personligen, ifall någon missförstår mig nu, så tycker jag inte att man hade behövt det här vaxet, spolarvätskan mot det här, möjligtvis när alfan kom, när deltan kom, om du är överkänslig, om du är över 65, riskgrupp och så vidare. Det som till och med många antivaxers också har sagt. Va? Jag har inte tagit det, jag vill helst inte ta det. Vad jag har sagt hela tiden är att det nya proteinbaserade vaxet som är Eh, testat längre, tillverkat enligt den gamla principen med originalviruset och så, och, så vidare och så vidare. Inte mRNA som ska påverka DNA och RNA och eh, ditt personliga immunförsvar på samma sätt. Det kan jag tänka mig kanske att ta om jag tvingas. För att annars kan jag inte jobba och åka till USA. Så det där är en avvägningsfråga. Det är bara idioter tycker jag som kan säga till mig nej, det tar inte det, det tar inte det. Vad ska jag göra då? Ska jag bli uteliggare om jag inte kan jobba? Så kan man inte säga, det går liksom inte. Man måste leva i verkligheten, i den värld vi lever i. Och det är ju det de har gjort, som har tagit det här vaxet, till och med mot sin vilja många gånger. Alltså, det går inte att bara säga, för att en person sitter och bor på ett ställe i världen, i Sverige eller utomlands, har pengar, har sitt hus och kan sitta i lugn och hemma, går aldrig ut, kanske inte reser så mycket, gör ingenting. Eller jag tänker aldrig ta det. Ja, men det är lätt att säga det då, om man inte behöver ta det av något som helst skäl. Förlora jobbet, förlora sin pension som poliserna och, och alla gör i New York till exempel. Du får inte jobba någonstans och gå på restaurang fortfarande i Los Angeles på många ställen. Om du inte visar vaxpass och så vidare. Kalifornien är ju, alltså det är ju ett eh, kommunistkalifat alltså. Och, och även eh, New York, det är fruktansvärt. Nej, äh, så att... Eh, det får vara lite mer sunt förnuft tycker jag. Vart bor vi? Vad är verkligheten? Vad går att ändra på? Vad går det inte att ändra på? Och hur ska vi då leva i den här verkligheten för att inte slösa bort vår tid på att bara sitta och gnälla och klaga och gnälla och klaga på något som inte kommer att hända? Va? Tycker ni inte det? Det skulle lite kul och trevligt istället. Så att en kort sammanfattning från mig om det här är att jag tycker inte det är kul och ha min YouTube-kanal till att bara prata om samma saker, tjata om samma grejer och säga samma meningar, samma fraser och samma ord. Och sen händer ingenting i alla fall av det som man önskar. Så min kanal vill jag ha till mycket, mycket mer än det. Och, eh, däremot så jag kollar på de här lördagsliven såklart och jag tittar även på, på Öjsens kanal. Och, eh, Håkans kanal och Kristers kanal och, och Kalles och Vdn, så att Man får ju information, man får ju tänk, man får ju artiklar, man får ju kommunikation och svar och skrifter är rolig och, och, och så där. Va? Men jag menar, det sägs väldigt mycket som inte kommer att hända under vår livstid. Och jag vill hellre prata så här till exempel, om nu då SD har lyckats i de här förhandlingarna och fått eh, ordförandeposter i de här utskotten, Kanske inte ens ville ha spaden överhuvudtaget. Va? För det är inte lika viktigt som det här. Varför gnälla på den som sitter med spaden nu då? då? Eh, Lillmoderaten där, va? eller vad är ni kallar honom för? Dockan eller leksaken eller muppen eller vad det än är. Va? Frimuren och allt det där. Spelar roll, han kan sitta där. Spelar för roll. Så att, eh, jag, jag ser inte det som det viktigaste. Det viktigaste är att ha ordförande och visordförande poster i de här utskotten man kan påverka i riksdagen. Annars hade inte Stenevi, Magdalena och de andra gått i ramaskri. Herregud, nazisterna har blivit ordförande här och där och tar över alltihopa. Hade inte det varit viktigt hade de inte gjort det, eller hur? Så att skit i vem som är statsminister, det är som många andra runt omkring statsministern i de andra partierna. Det är inte bara Ebba i KD, det är inte bara eh, Johan där eller vad han heter i, i L och, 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 och Jimmy. Det är ju hundratals människor under och neråt och det är förhandlingar och det är förslag och det ena efter det andra ska gå igenom eller inte gå igenom och så måste det komma nya förslag och så blir det förhandlingar. Jag tror inte det hade försvunnit men om vi hade ändrat på parlamentet. Om vi hade slängt ut alla i strömmen och satt in nya folk. Vilka nya folk? AFS och knapptryckarna. Ska inte de förhandla då? Alltså, poängen är det är inte så lätt att ändra på ett inarbetat system. Man kan förbättra systemet i systemet. Det är, tror jag mycket lättare än att tro att vi ska riva det här systemet. Vem ska riva det? Vem ska riva det och när ska det rivas? Hur ska det rivas? Alltså, det kommer inte att hända. Det är, det är liksom um, drömmar, wishes att sitta och, och prata om det hela tiden tycker jag. Va? Sen har vi då den här frågan om eh, återvandring. Jag hör den om och om igen. Från många här i den så kallade familjen. Då. Alltså, ni säger återvandring om och om igen. Och ni säger alla, många andra tittare och kommentatorer också. Så här, eh, prenumeranter och så. Att eh, SD står inte för tvångsåtervandring. De står för frivillig återvandring och det är inte bra nog. Vänta nu här. Tvångsåtervandring, det är ju samma som utvisning. Vem ska du utvisa, kära du, rakt ut i luften? Då, du till någon. Vem ska du tvångsåtervandra om den inte vill återvandra? Någon med medborgarskap, någon som inte har begått brott, någon som är här eh, lagligen och väntar på uppehållstillstånd eller att inte få uppehållstillstånd. Om du går till en familj och säger, hej, jag har papper här. Jag söker asyl i Sverige eller jag söker medborgarskap. Jag har fått ett papper från myndigheterna som säger att jag får stanna i Sverige under tiden. Möjligtvis att reglerna skulle ha varit så här, att är det inte krig och förödelse och död imorgon där du kommer ifrån så får man söka på plats där man bor och är och se om man får komma till Sverige sen komma hit. Men det är en helt annan diskussion. Då är det en ändring i hela invandringssystemet om jag förstår saker rätt. Men vi pratar väl ändå om de som är här som ni vill tvångs återvandra. Eller hur? Så att det håller ju inte liksom tvångsåtervandra. Det, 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 det köper inte jag för fem öre. Eh, när man kommer till Sverige, då är man som till många andra länder när du väl är här, garanterat vissa saker. Visst stöd, viss hjälp, visst bidrag. Jag är den första som säger att hela Malmö håller på och kalifatiseras, malsificeras att jag inte vill ha det så här. Jag är den första som håller med om att det har gått för långt i hela Sverige när det gäller och annan skit. Va? Men det går inte att bara round up people och sätta dem i en buss och tvångsåtervandra dem. Förklara i sådana fall för mig hur och när och var det ska gå till. För det är nämligen, det är 1933, Släng dem på tågen och kör dem dit. Det, nu tänker inte vi då kanske köra dem till unga direkt, va? men att dumpa dem någon annanstans, var får vi dumpa dem då? Vart får vi det? Alltså, det här med att Jag har ju själv sagt att kriminella, gangstas, sådana som har våldtagit våra tjejer, säger våra, svenska och eh, även andra för den delen, och brottslingar som skjuter folk och denna, där pratar vi om riktiga straff och absolut utvisning. Men det är inte samma sak som att tvinga folk att återvandra som inte vill återvandra, som har rätt att vara här. Måste man inte separera det här på ett korrekt sätt? De är redan här. Det är inte deras fel att de är här, det säger jag också hela tiden. Det är ju Reinfeldts, Mulla Löfven och Maggans, om vi nu ska säga vem som är ansvariga partiledare under den här tiden som där hände, som var statsminister och är statsminister än så länge. En övergångsregering, by the way, som många klagar på, är fullständigt naturligt. Det händer alltid när det är så här, så det är inga konstigheter alls. Det är, köper jag fullständigt att det måste vara så. Det som byter ut ett styrelse, en styrelse och vd ett företag. Du kan inte bara göra det. Den nya måste komma in och veta vad nycklarna är. och Du vet, vart är prinsessstortan och hur funkar kaffeapparaten? Och, ja, jag skojar, men ni fattar vad jag menar. Det tar inte en, två dagar. Det är helt omöjligt. Så att nej, men nu är vi där återigen med att man bara slänger ur sig grejer hela tiden. Det är inte bra. De vill inte ha tvångsåtervandring. De vill ha frivillig. Nej, men lyssna här. Tv frivillig återvandring är återvandring. Annars är det utvisning. Vad innebär frivillig återvandring? Har ni pratat mest om det? Jag har ringt SD tre gånger. Jag tog upp det på min live nu sist. Jag ringde till Moderaterna också. Jag ringde till KD också. Jag kom inte fram till Liberalerna. Att få folk att återvandra måste på olika sätt vara motiverande. Det ena sättet kan vara att man säger att ni får bara bidra så här länge. Har ni inte lärt er språket och klara det här språktestet, mer eller mindre i alla fall, har ni inte skaffat jobb och klarar ekonomi, då har ni den här tiden på er. Annars måste ni tyvärr flytta hem igen, därför att därefter är er period i Sverige slut och det är inte krig och förödelse där du kommer ifrån. Va? Det är en återvandring där man kan motivera den genom att strypa bidrag rimligt och lagligt. En annan möjlighet till återvandring, det är ju att man ger folk en motivation. Att man helt enkelt talar om för dem att vi har kollat upp det här i ert hemland, ni får flygbiljett eller buss eller båt eller vad det är med hela er familj och så får ni den här summan som räcker till ett helt års uppehälle i det landet där ni kommer ifrån. Vad säger du? Ska du ge dem så mycket pengar de hamnar i? folket. Ett år. Det är väl billigt mot att de annars får det här for life. Men de kanske vill åka hem. Många av dem. De kanske inte har råd till biljetten och sen hur ska jag hur ska jag hinna få ett jobb hemma och så vidare och så vidare. Men om en familj på sex får några hundratusen kronor och biljetten, då tar många det. Vi måste bygga någon sorts motivation för att de här malsina inte ska vilja vara här. För så länge vi ger dem allting så är det faktiskt inte deras fel. Vem fan skulle inte, om man kom från deras länder, eller om vi nu blir invaderade av ryssen eller bombade med noaks eller vad som helst, skulle vi inte vara jävligt tacksamma om vi kom till något annat land som hjälpte och tog hand om oss då? Ja, då kan man väl inte skylla på oss om vi flydde som svenskarna gjorde till USA. Det är ju inte de som flyr eller smart tar sig till ett annat land för att förbättra sitt liv. Det är inte deras fel. Det är vår regeringsfel som släppte in dem från början om de inte var absoluta krigsflyktingar eller hur man nu vill uttrycka det. Ja, Det är i alla fall min syn på saken eller den biten. Det, det är för mycket snack, för liten verkstad och folk vet inte vad de snackar om. Och inte jag heller för den delen. Men någonstans tror jag det här är det som SD förhandlar med Moderaterna, KD och Liberalerna om. Därför att det går inte bara att säga till du och du och du, väck återvandring. Nej, jag är medborgare i svenska, snackar upp skit, kan han ju Alibaba säga. Det går aldrig att tvångsåtervandra de personer som är här, lika lagligt som vi är. För att det är papper och det är lagar och det är regler och det är pass och det är uppehållstillstånd och det är medborgarskap som gäller. Däremot är jag ju helt enig med den och många andra att vi måste ändra saker när det gäller hur kan till exempel en person som har flytt eller stuckit till Syrien som åker fast och blir hämtad av Interpol och skickad till Sverige under tiden kommer hit har de blivit medborgare. Hans ansökan har gått igenom. Den högra handen vet inte vad den vänstra gör så kallat. Men då måste man ju kunna dra in det medborgarskapet, fängsla svinet och utvisa det. Vi är väl helt överens om att det ska utvisas och straffas när det är kriminella. Trump har sagt nu på flera av sina rallies att han vill att det ska vara dödsstraff för knarksmugglare, knarklangare och de som säljer droger. Han tror att de här brotten som vi ser på gator och torg i Malmö, med skjutningar, med våld, med droger runt omkring- nu var det Borgarskålen i Malmö här, jag fick en mail av någon, etc, etc, där polisen kommer och rider och kör upp och det är massa ungdomar, de får ju knappt några straff. Men om det är dödsstraff på det här, då är det ingen nästan som kommer att våga eh, smuggla droger, langa droger och få andra att börja sälja droger och använda droger till och med för den delen, om det är dödsstraff på hela paketet. Då säger någon så här, dödsstraff, det har inte funkat i USA, det är jättemånga så här. För det första är det jättemånga som har fått livstid i USA och fått dödsstraff, helt felaktigt dömda. Jag har sett så många dokumentärer om det så det är skrämmande. Det måste vara 100% bevis för att man ska sätta någon i fängelse överhuvudtaget tycker jag. Och dödsstraff framför allt och livstid. Det kan man inte göra på någon sorts chans där. Det går inte. Men så här formulerade Donald Hur många människor dödar en drogsmugglare om året? Hur många människor dödar de här gängen som säljer droger här ute? Inte de, de skjuter, utan de som dör i överdoser av de här drogerna. Hur många liv har varje drogsmugglare på sitt samvete? Om du kan få dödsstraff för att skjuta ihjäl en person avsiktligt, Murder One i USA, då kan du väl också få dödsstraff om det bevisligen är så att du har smugglat droger i flera år från Mexiko, från karteller, in i USA. Då kan man räkna ut så här att jaha, vi har sett här nu att du på med det här i fyra år. då har dödat ungefär 60 000 personer. Det är klart att det är dödsstraff på den. 80 procent tror trumpeten av de brotten kommer minska. Jag är helt för det. Dödsstraff både för de här skjutningarna. Dödsstraff om de har dödat personen. Och eh, riktigt kännbara straff, som jag sa, jag vet inte ens om det finns gruvor kvar i Kiruna, aktiva eller inte aktiva, men skitsamma, ut i bussen någonstans, bär sten hundra meter till höger, bär tillbaka samma sten 100 meter till vänster i tio år. På vatten och bröd. Och bootcamp och skit och skit, alltså om du är en riktig, riktig mördare, kriminell. Är det en här spoling på stan som har misshandlat folk och skit, ja men upp och bär sten i två år då. Ska du få se hur många de misshandlar och våldtar efter de två åren. <laughs> de kommer inte ens att vilja vara i Sverige. Och de kommer få höra så skriv under att om vi så ser dig snattan Piggelin i glassaffären. Så får du tre år att bara sten i kerna bredvid gruvorna. Så att. Eh, nej, det är. Jag vill försöka hålla mig till verkligheten och eh, det som är möjligt. Och det här med strängare straff. Utvisning för kriminella och så och så. Jag tror att vi kommer se en märkbar skillnad inom två år. För det kommer att ta två år. Och så det här med att och när som helst går till S. Jag vet inte hur många jag har hört säga det nu hur länge som helst, men jag kan inte se det. Jag säger inte att jag har rätt eller att någon annan har fel. Jag säger att jag kan inte se det för fem öre. Det vore det totala misslyckandet för Ulf för det första. Och för det andra har han inget samarbete alls med Reinfeldt och Carl Bildt. Bara glöm det. Jag har pratat med Moderaterna, jag har pratat med några inom SD och det står till och med när man googlar att den enda av de två som blev erbjuden en utrikesministerpost eller en post överhuvudtaget, det var Carl Bildt. Han tackade nej för han har så många andra uppdrag så han knappt ens tid det var i Sverige. Detsamma gäller Reinfeldt. Han är upptagen med sitt där restaurangtjafset och en massa andra organisationer. Om de kanske tipsar Ulf om någonting, ja. Det är möjligt, men det är han som är boss nu, det är han som bestämmer. Så har det alltid varit med nya statsministrar. Så att det, det tror jag på tills någon annan kan bevisa Bevis att det är Reinfeldt och Carl Bildt som styr. För jag tror inte på det. Att de kan tipsa honom, det är en helt annan sak. Så ska det läggas på bordet, så ska ändå SD med flest mandat och flest stolar och flest poster och flest, ska de ändå säga ja, så går det inte igenom. Så att eh, jag har lite större förhoppning till ett sjukt system, ett dåligt system som jag absolut inte gillar, men jag kan inte se hur och när det skulle kunna förändras i vår livstid. Tyvärr, det är så jag ser på det. Med det sagt vill jag än en gång säga att jag älskar lives med de här personerna. Jag har inget personligt agg mot någon. Jag bara tycker det helt annorlunda än nästan alla andra. Jag hittar ingen kanal som tycker och pratar på det sättet som jag gör. Det eh, kan vara att jag inte har hittat den kanalen eller så, men om ni känner till någon annan kanal som är lite mer så här, vad heter det, vad är det jag är egentligen? Naturell. Eller vilket, du? säg för fan att det är liberal bara. Nej, men alltså, nu förstår vad jag menar. Jag, jag vill ha lite mer kött på benen innan jag bara säger att så här och så här är det. Jag tror inte för fem öre på att Sverige har varit med och blåst de här NS med tanke på det de tycker själva om klimatet, med tanke på vad de tycker om om alltihopa och med tanke på att vi inte är med i NATO ännu så känns det logiskt som Tacke Karlsson där sa. Eh, eller programmet sa den andra killen att eh, det skulle kunna vara USA med hjälp av NATO och kanske då Polen. Eftersom Biden har sagt så länge att om han invaderar då så kallat eh, Ukraina då han puttelutte, då eh, kommer vi se till så att NS 1 och 2 inte funkar längre. Och det var ju rätt och att knäppa dem också med de här rören eftersom de var avstängda. Så det vi ser, eh, de här äggen som steks på havsytan, det är ju faktiskt bara övertryck. Den är faktiskt avstängd de här pipesen. Så, att, så är det är med den saken. Ja, då avslutar vi väl idag då. Nu har jag precis fått ett telefonsamtal av en härlig kille, en bra vän. Jag är hembjuden på några öl och ser Malmö FF Hammarby. Va? Vad är det vi sjunger här i Malmö när Hammarbyklacken kommer? Vi vet ju vad Bajen sjunger, eller hur? Speciellt kul är det när tjejerna sjunger med killarna på Läktaren på Gamla Söderstadion som jag upplevde. Och de kanske gör det än idag, brudarna där i stan. För de sjunger ju så här, det vet du. Bajen, bärs och rakade brudar. Ja, jag undrar var de är någonstans. En jävla trevlig liten eh, klacksång, tycker jag, och Lasse Åberg. B, som man sa till spanjacken där i Sällskapsresan. Men eh, vad sjunger vi tillbaka då? Ett guld är inget guld. La, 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 la. Jag tror Hammarby behöver bara ett guld. Det är något sånt där. Brukar vara lite hånfullt och fint, men det är kul. Hammarby sköter sig jäkligt bra om man är nere här förr i tiden. Vi brukar lira i fotboll med dem på gräsmattan bredvid gamla stadion och ta några bashingar och snacka lite kul. men inga problem. Nu är det mest slagsmål och skit. AIK, Bayern, Djurgården och Malmö och kanske några andra. Vad är det här med de här svarta hoodies-killarna? Och bomber och granater och rök och alltså, de till och med sitter på ute Jag har hört dem både i Stockholm och i Malmö tyvärr. Så jag kan inte försvara Malmö alls. de har några jävla idioter där i många av dem. inte alla men där är det här gänget liksom jag gillar att slåss, de ska ha på flöden. Det gör inget om jag får bekräftelsen och tre tändor och ryker. det är så skönt att slåss. Det man fanns syckrux så fett hela över så det går inte ens att räkna ut. Men det är en helt annan sak. Då kan de också bara i med Med de andra Alibaba och de förtar rövarna. De 40 Rövarna. Ja, så är det. Där har ni min inställning till sånt skit. Eh, Rögle lirar idag hockey. Hoppas de förlorar. Malmö lirar imorgon hemma mot Brynäs. Jag vet att de vinner. Malmö kommer snart att leda elitserien. SHL heter det nu i tiden. Ja, skit i det. Nej, men som sagt. Jag är trött på det här jävla bullshitet hit och dit, inte på människorna som har sina kanaler. Det har jag varit tydlig med nu, alltså att få inte skit för mycket. Men grejen liksom, det är det, det är det, det är det och så vet ingen någonting. Det finns vissa saker man vet kanske, men Nej, jag tycker det är lite trist. Jag la ju ut den här intervjun. Ni som inte har sett den, det ligger två, tre avsnitt bak där jag skriver intervju med Dr. Fink som spelade keyboard med Prince. Då. Det är en fantastisk intervju som jag gör med en kille som heter Mikael. Jag kommer in efter ett tag där. Eh, musikaliskt väldigt underhållande, kul videosnuttar också med Prince och lite annat eh, som går från historien och hur hans karriär börjar och hela vägen fram, för er som inte har förstått det, eh, varför Prince var så stor och bra och känd som jag säger. Ja, Vad han va, dör, det vet inte jag. Nej, men det är intressant. Va? Och jag gillar ju att lyssna på andras favoriter. Jag var som sagt på Bob Dylan igår. Han var inte någon favorit till mig från början, men eh, jag kommer inte uppskatta honom och hans poetiska texter mer och mer. Melodierna är bra. Och att hans röst var bra, som sagt, igår, och bandet och ljudet. Det var helt, helt enastående. En helt fantastisk konsert. Rough and rowdy ways. Lyssna på den plattan med Dylan. Sen har jag då fler intervjuer som jag har klippt loss från min sida, Say what. One. Vår, ska jag säga, sånt inte Micke och Jocke blir sura på mig. Men i alla fall. Eh, med Elisa Fiorillo, en tjej som hade en egen karriär först. Fick hjälp av Prince och många andra, Jelly Bean till exempel. Och sen eh, var hon körsångerska med Prince i många, många år och nu är hon i Las Vegas och kör show där. Och Den intervjun kommer jag också lägga om någon dag. Och Jag har flera sådana här coola intervjuer. En basist som heter Linard Jackson, absolut en av världens bästa basister. Hans liv, vilka han träffar som barn, hur det kommer sig att han spela bas istället för fiol som han började med. Va? Värsta violinsnubben, en riktigt cool kille. Jag har en fantastisk konsert med honom från Polen också där han faktiskt bor nu när amerikanerna är med en polska. Vad kan han vara nu? Kring 60. Jag lärde känna honom och hans band, Lennarts Many Moods på The Groove i Manhattan på Sullivan Street. Och eh, i Village, ja. McDougall och Sullivan Street, hörnan där. Eh, helt, helt fantastisk kille. Den intervjun måste ni se. Och där blir det mycket musik. Han växte upp genom att spela med Cool in the Gang och Earth, Wind and Fire. Och många, många andra senare. Och sen blev han inflygen med privatjet av Prince till eh, speciella spelningar Både i Australien och Kalifornien och överallt. Och höra hans musikhistoria om man är musiken, så är det är helt fantastiskt. Så ni som hör det här och inte har sett den intervjun som ligger där med Dr. Fink, ni, några avsnitt ner, kolla på den. Helt fantastiskt. Eh, återigen, ni som inte har lyssnat på mig när jag läser boken, eh, Donald Trump, en... Eh, jag höll på att säga en enastående president. Donald Trump, en synnerligen amerikansk president ska det vara. Skriven av Ronny Berggren. Det hittar ni på mina spellistor. Lyssna på den, för jag kommenterar till vad Ronny skriver om Trump och republikanerna och, eh, inför valet 2020. Därför att när jag läste upp den så hade ju valet 2020 varit. Så att, eh, jag har fått mycket beröm för den eh, uppläsningen. Tycker den är kul och bra faktiskt. Jag är mitt i Mattikainens bok Hämndens ansikte. Det har varit så himla mycket med flytten och innan det nu här med, med andra, andra typer av jobb och eh, pandemin, eller säga, inför valet och, och allt annat sånt där. Så att, eh, jag ska läsa klart den. Det är några som har frågat efter det, så det, det kommer när jag har flyttat sen. Okej, okay. vem ska vi säga inte till idag då, tycker ni? Ja, ah, jag vet inte vad jag ska säga. Vi väljer väl en i högen, för det är inte så många. Men den som sticker ut mest med dumheter, det vet ni vem det är, va? Så jag säger så här. Peace, love and understanding till alla utom fjollfjärten vi, Urs vad du är urdum.